Välkomna till Stiftelsen Tryggare Sveriges miniseminarier. Vi kör en gång i timmen. Först ut är Tor Olsson från Fosforos Ljusdesign. Och temat för det här miniseminariet är rätt belysning skapar trygghet. Tor, vi lever i ett land där det är mörkt, ja, 10 månader per år, kanske lite överdrivet, men självklart så är belysningen viktig för att skapa trygghet. Samtidigt är det ju på det sättet, om jag förstått saken rätt, att belysning också kan skapa otrygghet, eller i vart fall kanske kan generera brott till och med, beroende på hur man använder belysningen. Kan du reda ut det här begreppen åt oss? Hur är belysning kopplad till trygghet? Vi har väl kopplingar där på flera sätt egentligen. Man kan ju till att börja med, så har man en bra belyst miljö, så det får ju människor, om vi pratar offentliga utemiljöer, så bra belyst miljö så dras ju människor dit, så att säga, alla möjliga typer av människor. Man väljer den vägen till bussen, man väljer den vägen för man går promenad med hunden och så vidare, och man kommer ut och träffas där, och där har du ju då en stor trygghetsbit i att du får ut människor. Alltså människor skapar trygghet i sig, och belysning får människor dit, och människor skapar trygghet. Men samtidigt är det ju så att vi vet ju när det är en plats med mycket människor, så genererar ju det också brott. Ja, det gör det väl säkert också, men där har du ju belysningen väldigt mycket en, vad säger man, moodmaker, vad blir det, stämningsskapare, beroende på det som jag kallar, man kan säga att tar man en, det jag kallar klassisk fastighetsägarbelysning, när de tycker att de har problem med skadegörelse eller någonting, då är alltid lösningen så mycket ljus som möjligt, det vi brukar kalla lite diskret för fasciststrålkastare. Men det skapar ju egentligen en väldigt hård miljö som bara triggar egentligen de här som ställer till det att göra kanske mer saker. Men med rätt belysning så kan du istället då lugna ner en plats. Folk mår bra, och då blir ju faktiskt folk snällare människor. Så att det handlar alltså inte bara om belysning utan också rätt belysning. Men vad är då rätt belysning? Ja, det är inte alla som vet. Det är väl väldigt, man pratar väldigt mycket om att belysning är så oerhört viktigt i offentlig miljö, i hemmiljö och så vidare. Och det hör ju hela tiden. Men sen så är det ju som sagt precis så att många har inte den blekaste aning om vad rätt belysning eller bra belysning är. Utan ofta så är det, tror man, att satsar man tillräckligt mycket pengar så får vi någonting som är bra. Men det handlar väl helt enkelt om att det ska vara någonting som är... Vi jobbar väldigt mycket med helheter, en helhetssyn på att gestalta ett rum till en bra ljusnivå där man framhäver rummets arkitektoniska kvaliteter och inte lägger någonting i mörker, men inte heller överbelyser. När jag är ute och springer i Hagaparken, vilket händer ungefär 2 gånger per år, då har jag noterat att man har satt belysning inne i skogen. Alltså inte mitt inne i skogen, men alltså belysningen är inte bara på parkvägen utan den är en bit in i skogen. Varför har man gjort så, tror du? Det är väl en klassiker man gör så, därför att visst, du vill ju se vart du sätter fötterna ur ett perspektiv att du inte ska snubbla, men sen så är det ju så att du vill ju också se vad som händer vid sidan av dig, och det här kanske inte förhindrar att vargen kommer, men du kanske får 30 meters försprång när du väl ser att vargen kommer, och ja, du ser vad som händer i periferin, och det är ju jätteviktigt för tryggheten. För det är ju också så att lägger du bara ljus på ditt löpspår så anpassar sig ögat efter det ljuset som är där, och du ser ingenting ute vid sidorna. Det där är ju väldigt viktigt då, med kontrast mellan ljus och mörker, att vi har möjlighet att flytta blicken ifrån de ljusare partier till de mörkare och fortfarande se någonting. Tor, vad skulle du vilja ge för råd till en bostadsrättsförening, en kommun eller för den delen en stadsdel som funderar på att öka tryggheten genom att se över belysningen och genomföra åtgärder? Vad är det för råd du skulle vilja ge till dem? Satsa på kompetens. Alltså att man ser till att
ja, anlita folk som verkligen kan det här och inte, det, jag tror att det experimenteras väldigt mycket, vilket kostar mycket pengar många gånger, och sen så gör man dåliga experiment och då blir det sönderslaget, för dålig belysning attraherar folk, sådana som slår sönder saker, det är perfekt att slå sönder. Och då säger man, ja men det hjälpte ju inte, här la vi jättemycket pengar och det slogs bara sönder. Men det, då gör man på fel sätt. Så att satsa på kompetens, och det är inte alltid så att det, bara för att det, ja, det dyraste kanske inte är bäst, utan det handlar ju om vad man gör, så att säga. Det handlar inte om märkesarmaturer i första hand, utan att man använder dem på rätt sätt. Vi hade ett miniseminarium igår som handlade om våld och hot i arbetslivet, där Olof Larsson, en före detta polis och författare, sa att han och hans kollegor upplever att en extremt dålig beställarkompetens inom det området. Upplever du något liknande inom ert område? Det låter nästan så. Det finns stora brister i beställarkompetensen. En del har förvisso kunskaper, man vet i alla fall att man ska anlita någon som kan det, men många gånger så har man egentligen ingen aning om vad man är ute efter, och vi brukar väl säga många gånger så kanske vår kund tycker att ja, men det här var ju bra som vi har gjort på den här gatan eller den här parken, men då säger vi att ja, det här är ju bara halvfärdigt, vi är midjehöjd nu, men vi är inte i närheten av vad våra intentioner är. Så jaha, ja, jag trodde ju att det var så här det skulle vara. Man vet inte hur bra det går att göra saker och ting helt enkelt, och då nöjer man sig med halvmesyrer. Är det så att vi har blivit bättre på att arbeta med belysningen för att skapa trygghet? Jag vet, för några år sedan när jag jobbade i Uppsala så har vi ju en Svandammsparken i Uppsala med fina träd och med belysning. Men den här belysningen är ovanför trädkronorna och kan möjligtvis fungera som stöd för planen när de ska landa på Arlanda. Har vi blivit bättre generellt sett? Vi har väl blivit bättre eftersom att vi jobbar. Det finns en medvetenhet om det på ett helt annat sätt än det fanns för 10 år sedan. Vi är på väg någonstans åt rätt håll, så att det tycker jag absolut. Men samtidigt är det en lång väg kvar eftersom att medvetenheten finns om att det är viktigt med belysning, men man vet fortfarande inte hur man ska göra många gånger, helt enkelt. Finns det någon kommun eller någon stad som du skulle vilja framhålla som har jobbat aktivt det här med belysning för att öka tryggheten? Jag upplever väl att det tycker jag att många har. Jag kan inte komma på någon på rak arm så här, men att jag vet ju, om man bara ser på vad vi har gjort förra året, så Jönköping har vi jobbat med ett par platser, Trollhättan där politikerna avsatt pengar just för ett par parker och få en ny belysning och så vidare, med ur ett trygghetsperspektiv, och just att få folk att röra sig där. Så att det finns gott om dem, men samtidigt så ser man tyvärr fortfarande väldigt mycket dåliga exempel också, att man kastar pengar i sjön många gånger. Så att jag kan inte komma på någon enskild kommun som jag vill framhäva, men det finns säkert kommunala tjänstemän på alla kommuner som vill framhäva sig själv. Men om man vill åka och titta på något projekt som du tycker är bra då, det behöver inte vara en hel kommun, vad ska man åka då för att titta på hur man faktiskt kan jobba med belysningen för att öka tryggheten? Ja, eget beröm luktar ju illa, men man skulle kunna åka till Jönköping och titta på tre olika objekt som vi har gjort, till exempel tre olika. Tändsticksområdet som är en urban miljö, Esplanaden i Huskvarna som är en, vad ska man säga, det är en park som ligger mitt i stan, och Huskvarna stadspark som är en lite mer skogig park. Där får man ett ganska brett spektrum på olika miljöer. Sen kan man alltid gå ut egentligen och titta där man bor i offentliga miljöer. Man kanske inte får se bra grejer, men om man börjar tänka efter så kan man se vad som är dåligt, om inte annat, och börja analysera lite. Upplever du att de lokala brottsförebyggande råden som finns i de flesta av våra 290 kommuner är intresserade av den här kunskapen och hur man kan då jobba med belysning för att öka tryggheten? Jag upplever, man är ju medvetna om
så att säga, problematiken och att belysning är oerhört viktig. Och när man gör trygghetsvandringar och så vidare, så är det ju så att om man ser att på den här parkeringsplatsen så finns det inte någon lampa, eller lampan räcker inte till. Men jag tror snarare att man har svårt att se till helheter, utan att det är mer att vi ska byta ut den här enskilda lampan i sådana fall. Och det är liksom där det stannar många gånger, att i ett duttande helt enkelt, där man många gånger behöver ta en helhetsbild. Och det är ju så också att det kanske inte bara är belysning då, allt samverkar ju så att säga till en helhet. Tack så mycket, Tor, för att du kom hit och berättade om trygghet och belysning. Tack. Tack så mycket.